Om man tittar vad du gör nu, vad är det där för någonting? Vad torkar du med? Torkar mjölk. Ja, men vad är det för någonting? Vad är det här? Är det mjölk? Ska man göra så med mjölken? Pappa. Men var kommer mjölken ifrån? Mjölk. Ja, och vad ska man stoppa mjölken? Vad gör man med mjölken? Vad ska man... Ja, man ska ju dricka upp den. Ja. Mm, så ska man göra. Inte ska man hälla ut mjölken och kladda med den, eller? Kladda. Inte får pappa göra så, eller? Nej. Nej, får Elsa göra så? Elsa på detta. Ja. Nej, inte i håret. Då måste vi gå och duscha också. Ja. Vi känner till den rutinen numera, va? Du går och tvätta händerna då? Och munnen? Jo. Wow! Du skvätter på pappa här, vet du. Nej, nej! Nej! Nej, nej, nej! Nej, ingen mer mjölk nu. Nu måste vi gå och tvätta händerna. Nu går vi och tvätta händerna, Elsa. Så. Det är bra nu. Blå. Ja, blå. Nej, det är inget blå. Grön. Grön. Ja, vad är färg? Vilken färg är mjölken då? Vit. Kit. Ja, kit, ja. Elsa, kan du säga vit? Ja, men vilken färg är det här? En vit. Vit. Ja, vit. Vit. Mars. Ja, då var duktig. Jag tar på en mars. Jag bryter mars. Okej. Nu ska vi gå och tvätta händerna. Tvätta munnen. Ja, och tvätta munnen. Ja, precis. Så ska vi göra nu.